Man var ute i skogen då och så skulle rasta hunden på morgonen och så ser man de här 20-30, ja, om det inte är ännu mer, man räknar ju inte så mycket, datorerna som är totalt förstörda. Det är någon som har gjort ett rån, slängt in sakerna i skogen i princip, alltså försökt kanske rensa lite granna vad de nu vill komma åt. Alltså den kostnaden, alltså för bara själva datorerna, det är ju bara inköpsvärde så att säga om du räknar med det. Alltså, jag menar, det uppgår ju till över 100 000 bara där, och sen är det ju... Ska vi fika nu? Ja, men vi fick alldeles strax. Och sen mjukvaran på det och allt arbete som kanske är på datorerna. Jag menar, det kan ju vara det dubbla om inte mer. Alltså, man vet ju inte, man vet ju aldrig vad det är på en dator i dagens läge. Men det är så himla tråkigt att behöva se det. Alltså, man kan inte ens gå ut i skogen och rasta hunden för att liksom bli påkommen med att det föregås brottslig verksamhet mot näringsidkare runt om i Sverige hela tiden. Alltså, det är... Polisen var görbra, måste man säga. Alltså, de var görbra att ta hand om det. Man kom fram fort, det ringdes upp efter 2-3 minuter liksom från närpolisen då, som får åka ut, och de frågade lite och ställde lite frågor och de åkte upp direkt liksom. Alltså, det är ett klockrent agerande, och polisen kan ju inte skydda varenda verksamhet mot brott. Det går ju inte, det är ju totalt omöjligt så att säga, men man bör ju kunna skydda bättre än vad vi gör nu, för att nu är det är för mycket brottslighet mot näringsidkare, om man säger. Alltså, polisen måste ju skydda... Ja, där. Ska du tvätta dig runt munnen? Ja. Man måste alltså kunna skydda näringsidkare mot brottslighet överlag så att säga. För att finns det inte en möjlighet och ett reglement som upphör, så finns det ju inte möjlighet att kunna driva företag i Sverige idag. Alltså, och det kommer ju slå hårt. Det får inte bli för stora kostnader, va? Och det har hänt väldigt mycket det senaste runt i mitt eget nätverk. Man har företagare som åker dit ganska ofta. Jag menar, vi har haft 2-3 inbrott i bilarna bara jag då, eller på mitt elföretag då. Jag menar, det är ju stora kostnader bara där, så att det får hoppas att det blir ljusna lite, om man säger det. Och det har liksom ingenting riktigt med attityd att göra. Även om du försöker vara positiv och glad, så händer ju det som händer. Och därav så, men jag får ändå ge en stor eloge till polisen idag, även om det var en väldigt tråkig promenad med hunden. Ha det så himla bra idag. Hej!